förra året. Men det är vackert så. Riktigt hur vackert kan vi tyvärr inte visa er, för portugiserna har gjort konfetti av sin visningsfilm här. Men i den skur av snabba, lösa bilder som strax ska skölja över oss finns i alla fall de fyra flickorna i gruppen Dose, som betyder söt, med låten Bem Bom, tävlande nummer ett. Hej tjejer, vi ses i Harrogate. Där har även